Hello, ladies and gentlemen, my name is Michael and I'll be your tour guide today as I take you along the shoreline all across Södermalm, Stockholm, Sweden, the place you wish you could be, but instead probably hunker down in lockdown due to COVID. This is my introduction video in this category. I want to do more of this, but I want your feedback. So please let me know if you are a tourist or you don't speak Swedish, if you want me to continue to speak English and point out interesting things we pass by. For the remainder of this video, I will continue to speak in Swedish. Okej, vår resa startar vid Hornstull och kommer ta er söderut längs med Årstaviken runt Södermalm. Det här fältet har inget speciellt namn utan är en del av Tantolunden. Ovanför den kommer Drakenbergsparken att ta vid. Här finns en liten minigolfbana och en konstgjord sandstrand för volleyboll. Kolonilotterna som finns hela vägen runt Tantoberget har extremt lång kötid. Så är du sugen på att ha en egen kolonilott här så räkna med att du får vänta i 50 år. Framför oss ser vi den gamla Årstabron och den nya Årstabron. De heter numera Årstabroarna. Till höger där båtarna är uppställda just nu tillkommer på sommaren en restaurang och några bullbanor som är mycket populär. Den lilla ön precis i mitten av Årstaviken som ligger mellan Södermalm och Årsta heter Årstaholmar och går inte att besöka utan båt. Den nya Årstabron invigdes 2005. Den gamla Årstabron invigdes 1929. De ostbågade husen till höger har en otrolig utsikt men är en av de lägst värderade områdena på Södermalm. Lekparken Sockerskålen. På höjden ovanför bergen kan man skymta Södersjukhuset, Stockholms största sjukhus. På andra sidan Årstaviken ser vi Årstas lilla skogsparti som blev nationalpark. Om vi svänger upp till vänster så kommer vi upp till Eriksdalsskolan.
Det gula huset här är restaurang Nyfiken Gul där du kan grilla ditt eget kött och dansa på ett litet dansgolv. Rakt fram bakom det röda huset ligger Eriksdals utebad. Och i den orangea byggnaden rakt fram är det nya Eriksdalsbaden med pooler och lekland och annat. Bakom den finns badmintonhallar och squashhallar här för mig. Bron man skymtar bakom huset är Johanneshovsbron. Och bakom den ligger en mycket äldre Skanstullsbron. Där ser vi gamla Skanstullsbron. Den är pytteliten i jämförelse. Den invigdes 1925 av arkitekten David Dahl. Och nu kommer vi ut på norra Hammarbyhamnen. Det grå huset med blå detaljer är Folksamhuset, en stor koloss som ansågs vara otroligt ful och förstörde siluetten av Södermalm från södra sidan. Men jämt emot den så ligger alla de nya otroligt fula husen från 90-tal och 2000-tal. När jag var ung så var norra Hammarbyhamnen bara fylld med baracker och båtar och små verkstäder. Och det var otroligt spännande att gå omkring här och titta på vad som fanns. Det enda som fanns var Fryshuset längst bort där man kunde åka skateboard. Vattensträckan längs med norra Hammarbyhamnen heter Hammarbysjö. Och på andra sidan ligger ju Hammarby sjöstad som är en ny stadsdel sedan 20 år tillbaka. Innan det så fanns det ingenting annat där än små industrier, ett par små kvarter. Jag kommer ihåg att vi gick runt där och hittade någon grossist som sålde defekt godis billigt. Under tiden de höll på att riva det området så fanns det också en utebiograf som var rätt cool. Man tog med sig en egen dubbeldäckare och tittade på bio gratis och spelade upp ljudet från sin bandare.
på andra sidan skymta några rostbruna och gula höghus. Det är Henriksdalsberget. Ritades på 60-talet. Och nu passerar vi Danvikskanalen som går under Danviks tullsbron. Det officiella namnet är Danviksbron, men den är också kallad för Vinterbron eller Danviks tullsbron. Danviksbron har ju också varit med i två balla filmer i SOS Sällskapsresa 1988 när masten var för hög för bron så att båten åkte med upp i broöppningen. Också när Jönssonligan planerar sin första cup i varning för Jönssonligan från 1981. Och stickan räknar upp alla grejer de behöver, så ser man ett klipp från när de åker en liten segelbåt under Danvikstullsbron. Och nu har vi kommit fram till Riddarfjärden och Masthamnen som går längs med Stadsgården. Perfekt tillfälle för vilken turist som helst eller för någon som har bott här hela sitt liv att ta en färja. För bara några få kronor kan du ta en seglats längs med Riddarfjärden över till Djurgården eller Nybroviken eller Slösen. Just nu är Masthamnen en katastrof med alla stängsel och olika anordningar för de större båtarna som kommer in. Däremot här uppe på berget så har du den bästa utsikten, den bästa silhuetten över Stockholm. Du kan gå hela vägen från Tegevikslingan ut till Stadsgårdsleden på Fjällgatan.
Det lilla gröna huset här är Stadsgårdshissen som byggdes 1907 för de som inte pallade gå upp och ner för alla trappor mellan Stadsgården och Katarinavägen. Och här ser vi också en bra överblick över Slussen med den nya guldbron som fortfarande håller på att implanteras. Den invigdes i oktober 2020. Ombyggnationen av Slussen är en av de få sakerna som jag stod för. Jag gillar verkligen hur gamla Slussen såg ut och så, men det var så förfallet att det fanns liksom ingen räddning för det. Så att jag visste att den måste byggas om och det är väl bra att de gör det. Men jag är 99,9% säker på att de kommer göra jävligt fult och inte alls trevligt för gående personer, utan kommer prioritera trafik. Och till vänster ser du ju vår klassiska Katarina-hissen som är en ikon för Södermalm med restaurangen Gondolen som ligger under, som har legat där i många år. Den är stängd nu och har varit stängd i minst 10 år. Och jag antar att den kommer att öppna igen när hela Slussen är färdigt. På höger sida bakom byggnadsplatsen så fanns en supermysig liten udde som heter Sjöbergsplan, som hade de klassiska 5 eller om det är 6 stycken stora enarna som stod där. Där kunde man sitta och fiska och ta det lugnt, och det fanns lite grönområde och så. Allt är rivet, bort. Det finns ingenting kvar och det ingenting tillkommer där heller säkerligen. Av för oss som vill uppleva staden per fot eller per cykel. Och nu har vi kommit fram till Söder Mälarstrand. Den här remsan är den som alltid används på vykort. Där klinoden av det hela är det Laurinska palatset. Och på andra sidan Riddarfjärden har vi ju naturligtvis stadshuset där man delar ut Nobelpriser och så för tillfället används för covid-vaccinering. De gula byggnaderna är Riddarfjärden. En egen liten ö. Hela Stockholms innerstad är ju egentligen små öar.
Och till höger ser vi det stora Münchenbryggeriet som startade 1957 och varade ända till 1971. Idag är det väldigt tråkigt. Det är konferenssalar och dansstudios och kontorslokaler. Men om du är turist ska du definitivt besöka Münchenbryggeriet för att sedan ta backen upp som leder dig hela vägen upp från Lundagatan upp till Skinnarviksbergen. Där finns också flera gamla trähus och stenhus från 1800-talet och 1700-talet. När jag var 13 år så kom min farsa förbi och sa kom, häng med, jag har en överraskning. Och så tog han mig med till den här platsen som var en hamn. Och han hade köpt en liten skorv. Det var ju hur coolt som helst. Så vi hoppade in i den där lilla båten och puttrade iväg och åkte under alla broar längs med Årstaviken och Riddarfjärden. Det var fantastiskt. Och på höger sida har vi såklart Långholmen. En liten ö som inte är större än 36 hektar. Men huserade det ökända Långholmsfängelset. Två små broar leder ut till Långholmen. Den första är Pålsundsbron och den andra är Långholmsbron. Och den här bron heter Reimersholmsbron och leder ut till Reimersholme. Och nu har vi kommit fram till Långholmskanalen. På andra sidan har du Gröndal. Det gråa hus du ser är gamla Cementa. Alla de husen kommer rivas inom ett år.
Och antagligen en ny ful stadsdel kommer byggas där. Så passa på att besöka Cementa-fabriken innan det är för sent. Så nu har vi kommit tillbaka till den punkt där vi startade vår resa. And we're back to the point of origin. And now I'm interested in your feedback. Please let me know if you liked the video. Thank you very much and goodbye.